Jag älskar snön. För det är så mysigt med snön och jättefin. Det snöade jättemycket under hela natten. Och på morgonen när jag skulle skjutsa mina barn till skolan, då fastnade jag för de hade inte hunnit skotta snön. Men det gick bra i alla fall. Jag är hemma ledig, tränade klar och lagade klar. Nu ska jag läsa den här boken som äger Nikita, alltså salongen, som är norsk. Hon är från Norge och det är väldigt intressant tycker jag. Och veta hur man kan nå sina mål. Ja, det händer inget särskilt hemma. Förresten, sen ska jag hämta paket som har kommit. Ja, sen ska vi äta middag tillsammans. Det är mysigt det. Hämtade Isak från förskoleklassen. Nu väntar vi på Jasmin och det blåser så hemskt. Hello! Ja. Vi
ska hem nu.